Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Och idag ska vi äntligen öppna Bang & Heads adventskalender 2024. Som ni hör så är jag förkyld. I veckan som var här nu så var jag i Paris och jag fick en liten virusinfektion. Jag känner mig ganska bra, men det kommer att gå lite, energin vacklar lite och jag är ju onekligen snorig. Och jag ber om ursäkt att det är det här. Jag kommer inte kunna göra någonting åt det. Jag är så taggad. I inspelande stund och idag får ni den här videon. Imorgon så släpps den här kalendern. Och den här kommer att sälja slut så himla fort. Det brukar Bang & Heads adventskalender alltid göra. Och jag är jättetaggad på den här. De brukar ha någonting som jag verkligen tycker om. Inte bara fullstorlekar som ni vet att jag tycker är nice, utan det är att de har en otroligt välkurerad adventskalender där varje lucka passar ihop i pusslet med de andra luckorna. Och det är någonting som de allra flesta företag är ganska dåliga på. Den kommer med en liten gullig rosett som givetvis går att ta bort. Och varför går den att ta bort då? Jo, därför att givetvis så kan du använda den här necessären annat. Den här är väldigt lik den som kom från LH Cosmetics, ska jag säga. Och den är... Oh! Nej, vad hände? Det kom ut något, det ramlade ut något ur den. Vad var det? Okej, vi ska se. Är det spoiler alert? Åh, det är i alla fall polaroidbilder. Årets skönhetskalender är egentligen här, fylld med 24 beautiful reasons. En samling av våra handplockade favoriter inom makeup, hudvård, hårvård, parfym och kroppsvård. Varje produkt har valts av en anledning och vi lovar att du kommer förstå varför. Och det är på ett sånt här jättelitet fint papper. Jag brukar inte läsa så mycket sånt här och så, men jag tycker verkligen att Bang & Head har någonting. Och någonting speciellt, just för att den alltid är så himla välkurerad. Okej, let's go. Jag vill börja med att säga att en av er stjärnor kommer ha chansen att vinna en sån här. Och det enda ni behöver göra är att tävla nere i min beskrivning. Det är en väldigt simpel tävling som gäller för alla kalendrar jag tävlar ut. Och man tävlar helt enkelt i kommentarsfältet här under. Väldigt lätt, ta det några sekunder, let's go. Okej. Låt oss öppna Bang & Heads adventskalender. Jag har en reklamlänk till Bang & Head och den släpps då. Idag är det den, gud herregud, 7, så 8 oktober klockan 10:00 om inte jag missminner mig. Och jag kommer lämna reklamlänk här redan för. Ni kan klicka på det redan idag och förbereda, eller så kan ni gå in via den här videon när ni ska handla imorgon. Och jag kan säga det att Bang & Heads adventskalender har alltid tagit slut på ett kick. Så vi låter oss se om den är bra nog att sälja slut på kick även i år. Och som sagt, jag ber om ursäkt att jag har lite låg energi. I try my best. I lucka nummer 1 så är det en av mina absoluta favoritprodukter och märke i hela världen. Det här är K-beauty-märket Dr. Circle och det är deras Hydral Reduce Serum. Det är inte serumet, det är tonen. Och det här är min absoluta favoritfukttoner på marknaden. Ni har säkert sett den på mina kanaler och Instagram och sånt tusentals gånger vid det här laget, känns det som. Superhärlig, ganska rik fukttoner som... helt enkelt ger mycket bounce och glow och fukt i huden. Älskar, och den här är fullstorlek. Jag tror att det inte är överdrivet mycket fullstorlek i den här. Det brukar den inte vara. Den är inte riktigt lika dyr som många andra kalendrar är. Och den är, de brukar vara så himla välkurerade som sagt. Så det brukar liksom inte störa mig så mycket. Men vi får se helt enkelt vad det är. Och här i är color wow, det kan jag svara på helt nu. Jag har använt den i håret idag. Och om ni ser nu, det enda jag har gjort är alltså att blåsa ut mitt hår med den här produkten i. Och ni ser ju vilken otrolig glans jag har. Det här är Dream Coat ifrån Color Wow. Och om ni undrar vad jag gjorde i Paris, det kommer en vlogg därifrån. Men jag fick faktiskt träffa Chris Appleton som jobbar för Color Wow och är en av mina absoluta favorithårfigurer i hela världen. Det var så coolt att vi var på en masterclass. Det var bara helt otroligt. Och det här är helt enkelt en antifuktspray, antifrissspray, glans och skydd. Och det här är en produkt som man dränker håret i, verkligen dränker, och sen blåser man ut det och aktiverar med värme. Och nu kommer mitt hår att liksom hålla sig trots att det är fuktigt ute. Jag svettas och så. Och man kan göra det ungefär var tredje, var fjärde dusch. Och det funkar otroligt bra. Det här är en av mina absolut mest älskade produkter. Jag har pratat om det 10 000 gånger. Nice med en liten miniluring. Okej. Lucka nummer 3. From By Terry.
Från By Terry's har vi fått deras Brightening CC serum. Det är inte första gången vi får den här i kalendrarna i år. Vi har fått Apricot Glow. Jag tror att det är första gången vi har fått den färgen. Det här är ju ett sånt här, ni vet, serum som har lite... Jo, det är den här färgen vi visst fått förresten. Förlåt, jag ska försöka inte harkla mig, men ni vet ju hur det är när man är slämmig i hela ansiktet. Men jag vet att många tycker det är äckligt, jag ska försöka. Det här är i alla fall Glowing Base och det är alltså en hybrid mellan lystergivning och hudvård. Otroligt fin lystergivande produkt. Det här är en resestorlek, men det är en väldigt generös sådan. Det är 10 ml, det här kommer räcka i så himla länge. Är ljuset verkligen bra, tycker ni? Jag flyttar lite, tror jag. We'll see. Okej, okay, bye Terry. Lucka nummer 4, här är det två stycken saker. Tre stycken saker kanske till och med. Det här tror jag är parfym. Då tror jag, eftersom det är Banger, så tror jag att det är Juliette Hazagan. Och det är ju mina boots. Okej. Först och främst har vi fått ifrån Ellis Brooklyn, som är ett parfymmärke som jag tycker jättemycket om. Alltså otroligt mycket. Det är ett amerikanskt cruelty free märke. Vi har fått deras Apple Love Travel Size. Den har jag inte testat, tror jag. Och Dear Sky, den tror jag att jag har testat. Honeydew Melon på toppen. Okej, okay. Så två stycken travel. Sen har vi också fått Juliette Hazagan, som är mitt absoluta favoritparfymmärke. Ni vet att Vanilla Vibes, som är en av deras dofter, är min absoluta favoritparfym i hela världen. Om jag bara får välja en enda parfym så är det den. Men vi har fått Pear Ink, som är en jävligt trevlig pärondoft. Och vi har fått den här lite större i alla fall travel size grejen. Och det kanske är 7, jag vet inte var det står någonstans. 7 ml kanske, jag gissar. Pear Ink är en jättefräsch pärondoft som inte doftar päronsplitt, utan den doftar päron. Och den är faktiskt helt otrolig. Kul med lite parfymer, tycker jag. Nu känner jag redan hur min energi bara... Lucka nummer 4. Det är inte för att jag inte tycker om kalendern, det är för att jag är så fucking trött. Okej, lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi ifrån Way. Way är ju också ett amerikanskt frågetecken. Är det det jag ska se? Jo, men jag tror det i alla fall att det är ett amerikanskt märke. Som har jättelyxig och härlig hårvård. Och deras detox-shampoo är trevligt, det är det vi har fått. Det här, jag känner ju nog ingenting på doften. Jag är ju så fastslämmad. Trevlig detox-shampoo, tycker jag. De har trevligare produkter än detox-shampoot, men jag vet att det är otroligt populärt och att många gillar det. Så jättekul. Den har det som detoxar håret i den här är apple cider vinegar. Äpple, vad heter det på svenska då? Heter det apple cider vinegar eller? Alltså är det så enkelt eller? I do not know. Jag älskar att de ligger i ordning så jag slipper då break my bone för det här. Lucka nummer 6. De här pungarna är för övrigt så... De här pungarna är för övrigt så fina. Bland de finaste jag har sett i år faktiskt. Okej. Okay. Vi har en Claire's Rich Moist Soothing Cream. Här har vi också pratat om vid många tillfällen under välkända säsongen, men också många andra gånger. Claire's är ju ett otroligt populärt K-beauty-märke som jag själv också tycker väldigt, väldigt mycket om. Och deras Rich Soothing Cream är, ni känner säkert igen förpackningen om ni ser den. Det här är travel sizen, det är 20 gram, så det är väldigt stort, det är typ en halvstorlek, lite drygt liksom. Och det här är en superhärlig, väldigt rik och härlig kräm från Claire's. Och nu har jag typ 12 efter den här kalendersäsongen, trots att jag inte öppnat så många kalendrar i år. Lucka nummer 7, här är det också två stycken saker. Jag vill gissa läppstift, men den känns lite för tjock för att vara läppstift. Jag kan också... Jag vill tänka läppstift, men jag tänker också att det skulle kunna vara blush eller du vet så, en stickprodukt. Ah, it is a stick product. Okej. Okay. Först och främst så har vi Brow Freeze Gel i en mini. Det här är min favoritbrynprodukt just nu och har varit ganska länge. Perfekt med en mini. Den här ska jag 100% behålla för att... Den här är så bra och jag älskar att ha den här med mig överallt, och då är det bra att ha en lite mindre. Absolut ljuvlig produkt. Och den andra saken, alltså produkt nummer 2, är The Blush Stick ifrån Isadora. Och vi har fått den i färgen Soft Pink. Alltså, jag kan inte förstå att Isadora inte själva har en adventskalender. Alltså, Isadora är ett av mina absoluta favoritbudgetmärken. De har gjort en skitstor rebrand med asmycket bra produkter och snygga produkter och välkomponerade produkter. Och jag bara känner att
ni borde ha en egen kalender. Men jag är så glad att Isadora dyker upp i många kalendrar. Jätterolig fullstorlek produkt som är faktiskt helt otrolig. Ni kommer att älska blushsticket ifrån Isadora. Kul med två igen. Okej, här är det också två igen. Det här är nog kanske shampoo och balsam. Jag älskar att gissa, jag har gissat lite i år faktiskt. Tidigare år har jag liksom behövt börja gissa när halva kalendersäsongen har varit, för att jag ska hålla mig själv vid liv så att säga. Ah nej, det är duschar, men vi har i alla fall fått två. Det här är från Molton Brown och det är deras bath och shower gel. Det här är ju märke också som brukar dyka upp mycket i kalendern. De brukar också ha sin egen. Det här är rhubarb, rose och wild mint och lavandin. Jag vill dofta, men jag känner ju inget. Alltså jag känner ingenting, det är... Mm. Jag vill säga det, att det känns lite som, du vet, när man hade under pandemin, när man var sjuk, så kände man ju ingen doft. Så är det inte nu, men allt är liksom lite förvrängt för att jag är så himla slemmig. Men hur som helst är rhubarb och rose en helt otrolig liten dusch. Gel, jag gillar när det är mindre luckor, alltså som inte är så stora då, som typ parfymluckan, att man får flera stycken saker. Det gör mig jätteglad, och hittills så står jag verkligen fast vid att de har kurerat en jättefin adventskalender. Alla de här produkterna är jätteroliga, det är ingen ännu som känns så här, a little bit boring. Är det här Oribi? Det är Oribi. Det här är, jag vet inte hur man säger det på riktigt, jag brukar säga Orbi, du vet, men det är det ju inte. Orbi är ju sån här, du vet, Orbi, små kulor, du vet, sån här plast. Men det här är i alla fall deras Hair Alchemy Fortifying Treatment Serum. Den här måste jag också behålla, tror jag. Ja, det måste jag, känner ingenting. För att jag har verkligen gillat allt jag testat från det här märket, men det är ett ganska dyrt hårvårdsmärke. Så det har liksom inte blivit att jag bara, låt mig köpa allt, hänger ni med? Kul med lite rolig hårvård. Det känns som att en del många kalendrar i år har väldigt mycket hårvård. Och här har vi också ändå tre produkter hittills. Så ändå mycket är väl svårt att säga, men det känns också som att en del kalendrar, som till exempel Coco Panda, gjorde det jättebra. Släppte jättemycket roliga hårvårdsprodukter som jag väldigt, väldigt gärna vill testa. Medan andra kalendrar tyvärr inte riktigt har hit the mark. Det är samma skit som vi alla inte är så sugna på att testa liksom. Okej, lucka nummer 10 i alla fall. Lucka nummer 10. Där har vi ifrån Alice of Skin, som är expensive. Det här är deras peptid och antioxidanter firming daily treatment. Och alltså när jag säger att Alice of the Skin är expensive, då menar jag it is expensive. Det här är liksom en skit, alltså allt jag testat ifrån märket har varit sjukt bra. Alltså jag älskar de produkterna, men jag kan inte tänka mig att köpa om dem för att de är så pass dyra. Så det är typ så här ett serum för flera tusen typ. Men det här är i alla fall deras treatment moisturizer, which is nice. Den ska vi också testa, tycker jag. Gud, det är så varmt här inne. Jag bara, gud, jag är lite kall, ska ta på en kofta. Men nu när jag suttit här en stund, herregud hörni, gumman är varm. Det är lite febersvettningar tror jag. Jag har ingen feber just nu, men jag hade det att vakna. Lucka nummer 11. Vi har två hourglass. Två! Vi har fått ett mini satin cream lipstick i färgen Dahlia. Och den här färgen är jättefin, jag har den i full storlek. Kolla, it's so damn cute. Jag älskar smink som har mini storlekar som ser ut som de stora. Förstår ni? Alltså du vet, typ samma sak med parfymer. När de liksom ser ut som den, alltså den stora storleken. Och sen har vi också fått deras Veil Mineral Primer. Den här är inte riktigt för mig. Det här är en mineralbaserad primer som har lite SPF i sig. På grund av mineralerna, gissar jag. Jag vet inte om det är tillätt eller inte. Och jättetrevligt för dem som är oljiga eller vill jämna ut sin hud. Textur lite grann. Jättepopulär. Bara inte för mig som är torr liksom. Jättekul med två hourglass i samma lucka, tycker jag. Det gör mig jätteglad. Vad är det här? Det här är något serum eller något. För det är en sån här liten pipett. Vi ska se. Lucka nummer 12, hörni. 12 bara ändå. Vi har så mycket prylar framför oss. Men det är ju väl för att vi får flera saker i varje. Åh, vi har fått Vino Perfect ifrån Caudalie. Det här är ett otroligt populärt serum. Jag har alltid gillat det, alltid tyckt att det är bra, men i prisklassen, för den här är inte jättedyr men den är inte jättebillig, så tycker jag också att det har funnits bättre. Men det är ett lystgivande serum som otroligt många människor älskar. Det här är 10 ml varianten. 13.
ska se vad det gör med sig i 13. I 13 så har vi en till ifrån Way. Och det är deras antifrizz-kräm. Så det är alltså en leave-in. Som apply a small amount to clean damp hair. Så det är en helt enkelt en leave-in som ska jobba mot antifrizz. Ja. Här är... Det är något mer här i, men det här är i alla fall Devenes hårmask. Den har en väldigt speciell form på sina hårmasker. Hoppas vi får skalpvarianten. Ja, vi har fått Spotlight Circle. Den här är nice. Det här är alltså Devenes, ett av mina favorithårvårdsmärken. Det är deras shine mask vill jag nog säga. Undrar om det står exakt. Ger lyster, ja precis. Men det är deras shine mask som lämnar håret så mjukt, så lent. Så shiny, jag älskar de här maskerna från Devenes. Det är inte en engångsgrej, utan det finns en liten grej här. Du bryter av den och sen snurrar du på den lite och sätter på den igen. För mitt hår, och jag brukar kanske ha upp hit ungefär. Nu har jag rakt idag så ni ser ju hur långt det är. Så att jag ungefär lägger upp hårmask ungefär hit. Så räcker den här kanske till 3, kanske 4 omgångar om jag skulle vara riktigt, riktigt snål. Men riktigt, riktigt bra. I lucka 14 igen så är det också... Ah, ifrån L'Adore, som också är K-Beauty. Det här är deras Perfect Fill Up Water. Och det här är typ som en sån, om inte jag missminner mig så är det här som en typ sån, ni vet, shine snabbmask, ni vet, som man har i håret, vet, som man, alltså som är som ett vatten, jag vet inte hur man ska säga det. Är det L'Oreal som har en, och Maybelline och de kanske, eller? Nej, Maybelline har inte hårvård. Borde vara L'Oreal. Svin, Amika har såna bland annat, vet, såna här snabbmasker i. Jag tror att det är som ett sånt. Jaha, 15. Det är också två saker här i, det här nagellack. Oj, oj, släng inte nagellacken, Margareta. Nej, oh my god. Jag trodde det var nagellack, okej. Det här tycker jag är en av marknadens bästa kroppsoljor och torroljor. Ni vet att jag älskar inte att få lystgivande produkter till kroppen i kalendrar. Det är lite, så här, lite fel season liksom. Släng in det i sommarboxen. Men om man nu ska ha en så är det definitivt det här. Det här är Nux och det är deras vanliga dry oil. Som ger en sjukt fin lyster men också sjunker in otroligt fint i huden. Man blir inte kladdig, ingenting sånt. Sen har de också en med skimmer. Jag älskar den här storleken. Alltså de här är fantastiska också att ha med sig. Typ när man reser och sånt. För den här kommer lätt räcka i 2 veckor på semester liksom. Så jävla trevliga. Kul med att få båda varianterna i samma lucka tycker jag. Man ska dricka lite alltså. Ah, jag hade en stor vattenflaska innan men jag vet inte var jag ställde den. Så det fick bli Pepsi Max till den här öppningen. Och det kommer Fredrik bli ledsen över. För att det var hans. Men ja. Lucka nummer 16 är. Jag har aldrig sett det här märket innan. Alltså aldrig. Det här är Leonore Grail Paris. Shampoo. De bambu. Hydrating shampoo for long dry and frizzy hair. Personligen då så älskar ju inte jag när man får bara shampoo, bara balsam i en lucka. Utan jag vill gärna ha, det är lite skillnad till exempel med ett detox shampoo. För det här är en produkt som du liksom lägger till i din rutin. Det ersätter liksom ett annat shampoo. Men om jag nu ska få en travel size så vill jag gärna ha shampoo och balsam. Men det kanske också kommer... Och vi har fått många dubbelluckor. Så det är inte omöjligt att det kommer. Jag har aldrig hört talas om det här märket så jag kan inte säga någonting. Jag kan inte heller dofta och ge er en beskrivning tyvärr. Så jag är verkligen, jag är inte till någon nytta idag hörni. Jag är inte till någon nytta. Men jag ville så gärna att ni skulle få den här videon innan den går live. 17, där har vi mitt favoritserum genom alla tider. Det här är Hygges Natural Repair Serum. När jag säger favoritserum så måste ni förstå att jag menar om jag bara fick använda ett serum i min rutin. Inte flera olika, inte olika morgon och kväll. Ett serum i en rutin, inget så hade jag valt den här. Natural Repair Serum är ett sånt här multiserum, alltså man får lyster, man återfuktar, den stärker huden, den milt exfolierar, och när jag menar milt så menar jag otroligt milt exfoliering i sig, och den är bara helt otroligt. På förpackningen så står det återfuktande, utjämnande och närande serum. Fördela en lämplig mängd jämte på områden som behöver fukt och näring, såsom ansikte och hals, och massera försiktigt för bästa absorption. Absorption, ja, ni fattar. Och det här är verkligen that girl. Och det här ser ut som en travel size. Och det är tekniskt sett en travel size, men fullstorleken är 120 ml för ett serum. Den har konsistensen som ett serum. Man använder lika mycket som ett val för ett annat serum. Det här är 30 ml storleken. Eller är det 30? Det måste det vara. 30. Måste det kanske stå på. Och där.
30 milja. Det här är 30 milja storleken. Det här borde vara originalet och det andra borde vara jumbo. Men det här är verkligen that girl. Om ni vill ha ett enda serum i er rutin och inte vet var ni ska börja, då tycker jag att det är här ni ska börja. Ni vet ju. 18. 18. Okej. Okay. Här är det i alla fall ett OPI-naglack, för de har ju otroligt speciell. Och sen är det något litet bredvid. Det är tre stycken saker här. Jag älskar att det är så mycket saker i den. Så mycket bra saker. Okej, det är parfym. Först och främst har vi fått OPI Big Apple Red. Den här har vi också fått i flera kalendrar. Det är en klassisk naglacksfärg till sommaren, tänkte jag. Till jul. Och sen har vi fått The Ghost in the Shell. Ah! Och The Parfum. Och sen har vi fått Remarkable People. Okej, det här är två stycken, vad ska man säga, otroligt populära parfymer. Alltså när jag säger otroligt populära så menar jag, om ni söker på de här på TikTok så får ni upp några 100 000 träffar typ. The Ghost in the Shell har jag doftat på innan. Jag kan inte dofta, komma på, vad ska jag in i dem och dupa. Men jag kan inte säga vad jag tycker. Tyvärr är det så att när jag inte kommer ihåg vad jag tyckte om en produkt, då är de oftast inte dåliga, men de är inte heller wow, magisen älskar, utan de är oftast någonstans i mitten. Och det ska ändå bli spännande. Jag sparar alltid alla parfymer från alla kalendrar om jag inte har dem sedan tidigare. Och jag älskar såna här små samplers. När man har så mycket parfym som jag har, då tycker man liksom att det är nice. Och jag vill verkligen säga det, för att det är så många som kommer twist and swear och bara, men du gillar ju full storlek. En välkomponerad kalender med så här mycket saker i varje lucka, I think it beats fullstorlekar, ärligt talat. Här är det också, det här är en skalpborste. Och det här är då ett skalpserum, visar jag. Från vilket märke det återstår, men man ser här att det är en skalpborste. Så jag gissar bara att det är ett, en exfoliering eller ett skalpserum. Är det den här då? Ah! Roots by Bangerhead. Det här är Bangerheads egna märke. Är det något märke, du vet så här, By Lyko har ett, du vet Kix har typ Beauty Act och du vet sina egna med. Är det någonting som jag ofta får rekommendationer för, så är det Bangerheads egna märken. Och jag måste testa mer, jag har testat så himla lite. Det här är en sån produkt som vi pratade om, för jag recenserade nyligen Maria Nilas nya exfoliering också, att jag absolut älskar den. Och då var det verkligen typ 10 personer som skrev till mig bara, men gud, du borde testa Bangerheads variant. Undrar om det var exakt den här. Det här står i alla fall Strong and Calm Hydrating Strengthening Scalp Exfoliator. Och bara då fått med en sån här, ni vet, liten, ja, ni förstår vad jag menar, skalpborste. Jag har 100 såna här, men för typ alla märken, alla hårvårdsmärken som har någon skalpprodukt har typ en sån där. Jättespännande. Jag tror definitivt att jag ska testa den här omgående. Alltså verkligen omgående. För jag älskar skalpexfolieringar. Det finns ingenting som får mitt hår att kännas fräschare eller så, än en skalpexfoliering. 20. Jävligt fin kalender hittills. Den här kommer säljas som ett smäck imorgon bitti. Den är slut innan ni ens har hunnit logga in på hemsidan alltså. I 20 så har vi True Soft Argan Oil ifrån Maria Nila. En klassiker. Det här är liksom the oil of, oil of all oils. Och den här luktar sjukt gott, kan jag säga, utan att ha doftcirklarna på, eller doftnoterna på igång idag. Otroligt trevlig olja till längderna i håret. 21, det här är Babors jävla Babor, eller? Oh, det här är Babors jävla ampuller. Och jag säger samma sak som jag alltid säger. Ni är så jävla färdig ampullad alltså. Ja. Oh. Ifrån Dr. Babor så har vi fått deras Hyaluronic Acid Rejuvenation och Instant Soothing ampuller. Det här är såna här glasvials som du ska använda som en behandling. Alltså jag fattar att folk kommer tycka att det är kul, men jag tycker att det är så jävla tråkigt. Jag är så ledsen, men jag är så jävla över det. Och jag tycker verkligen att det är en av de bästa sakerna jag någonsin sagt. Det är något år sedan. Att det är så jävla färdigampullad alltså. It's fine. Jag tror att många skulle tycka att det är nice. Jag bara personligen don't care anymore. Sen har vi också fått Dermalogicas Phyto Nature Lifting Eye Cream i en 3 millare. Och den här har jag testat och recenserat tidigare. Tycker jättemycket om. En av Dermalogicas bästa släpp på länge faktiskt. Kanske. Ja, den är riktigt trevlig. Trevlig liten eye cream. Inte ice cream, eye cream. 22, här är någonting full storlek. What is it? What is it? Ah, ifrån Cosrx
så har vi fått deras Advanced Snail Mucin Power Essence. Det här är alltså snigelslämmet ifrån Cosrx som vi allihopa har testat, älskat och så vidare. Otroligt trevlig produkt, lugnar, stärker, återfuktar, otrolig under smink. En riktigt 10 utav 10 produkt. Lucka nummer 23. Åh. Alltså jag svär, det märks att A Banger Head, de känner mig. Det är så mycket av mina superälskade produkter den här. Det här är nämligen min absoluta, och då menar jag absoluta, favoritsetting spray. Det här är LO Cosmetics Onset Long Lasting Setting Spray. Då kommer några fråga: är den bättre än Urban Decay? Ja. Är den bättre än alla andra? Ja. Den här får mitt smink att hålla som berget genom allt. Vuxenaktiviteter, gråta, springa i regnet, alltså du fattar inte, den här funkar genom allt. Den är så jävla bra och jag älskar att det är just den som är med. Lucka nummer 23, den här skulle ha varit lucka nummer 24 tycker jag. Nu måste de ju då verkligen ta i, för att ni vet ju det som jag alltid säger, lucka nummer 24 är ju den bästa luckan. Och på julafton vill man väl ändå börja dagen med den bästa luckan, eller hur? Vi ska se vad Banger Head har slängt in i sista luckan. Okej, okay. It's not bad. Det här är SkinCeuticals CE Ferulic. Och det här är, jag säger det igen, ni som har tittat på alla mina adventskalendervideor, ni bara, Margareta, sluta upprepa dig. Men är det någonting som jag inte gillar så här är det vitamin C-produkter. Jag vill älska vitamin C, men det är så få vitamin C-produkter som funkar. Jag rabblar igen. Akasiens vitamin C serum, otroligt. Medicaid C tetra, otroligt. Alltså det finns fler, skitsamma, jag behöver inte rabbla allihopa. Det finns absolut fler, men SkinCeutical CE Ferulic är en av marknadens bästa vitamin C-produkter. Men den kostar också på riktigt ett ben, ett knä, en knäskål, I don't know. Och vi har fått 15 ml. Jag har också fått exakt den här i en annan kalender i år. Jag kommer inte ihåg vilken nu bara för det. Och det betyder ju att gumman är kittad. Det här är en vitamin C-produkt som jag tror att jättemånga av er kommer att tycka om. Vitamin C är en fantastisk ingrediens om man gör det rätt. Och det är en jävligt lyxig lucka att få i lucka nummer 24. Trots att jag kanske personligen hade valt Onset Setting Spray, men det är ju också min favorit. Och där har ni, så har vi öppnat Banger Heads adventskalender 2024. Och jag klarade det utan att svimma. Jag känner mig lite såhär febersvettig nu, inte bara varmsvettig. Så det var liksom, vi får se om jag klarar av att öppna några till veckan när jag har sovit ett par timmar. Men så himla fina adventskalender tycker jag. Det är absolut mycket travel och småstorlekar, men den är välkomponerad som vanligt. Det är roliga fullstorlekar, det är rolig mix. Det är ganska mycket hår även i det här. Alltså vi har ändå 4, 5, 6. Vi har 7 minst luckor hår, vilket är ganska mycket, inte dåligt, ganska mycket. Det enda jag hade önskat i den här kalendern var kanske lite mer smink, en liten palett, kanske en mascara, du vet typ så. Men vi har absolut smink, vi har Hourglass-produkterna, vi har Brow Freeze Gel, vi har Isadora, vi har CC-serumet från By Terry. Alltså det är en jävligt härlig mix, här är en till hårproduktsmix kommer jag på, Davines hårmask. Så definitivt en rolig kalender, jag kan säga att den här kommer sälja slut på ett kick imorgon. Så om ni är sugna på handlare, glöm inte bort att gå via min reklamlänk. Och sen så glömmer ni inte heller bort att tävla om ert eget exemplar här nedanför i mitt kommentarsfält. Bra, tack för att ni tittade idag. Så syns vi igen i min nästa video.